come and be my helvete! Sen är det ju gott. Mm. Soppan, den tror jag är ja. Fantastisk. Mm. Ja. Den såg god ut. Kantarellerna är... Ja, jag hoppas på det. Ja, att det är riktiga. Inga armar eller inga ben? Inga ben. Snacka om inlevelseförmåga. Vad gjorde ni där? Knullade. Först sov vi på värsta hotellet. Och sen på kvällen, när vi hade varit på restaurang, så hade vi så här vin och ost, du vet. De har ätit ost.